ibland blir det ju inte riktigt som man hade tänkt sig. Och ja, nu är det väl riktigt ett litet sånt moment här då. Den här bilägaren, han klickade hem den här ifrån USA. Han bara tittade på lite bilder, och inte lite bilder utan det var 40 bilder minst. Och då kunde man inte se riktigt, även om det var högupplösta bilder så kunde man inte se riktigt ordentligt skicket. Så nu visar det sig att det här den är ju hagelskadad. Så det har tagit ganska så hårt på taket. Taket har ju säkert här är nog en 50 stycken bucklor, och här är väl någon av de värsta då. Så ja, det var ju inte så kul. Men faktum är att vi här på BSR så har vi en av de duktigaste bilplåtslagarna som jag känner till, och han jobbade med de här bilarna när de var nya. Magnus Persson. Han jobbar nu med marknadsföring och återförsäljare och så. Men han tänkte vi får nog ta och släppa loss han på den här bilen. Varken han vill eller ej så får han helt enkelt fixa det. 50 bucklor i taket. Ja, det fixar han. Sen har vi ju huven, den är ju inte heller grann. 12 bucklor i huven. Aluminiumhuv. Och det är ju inte heller så trevligt, men jag har sett när han riktar aluminium, och han är ju en fäna på det. Så det ska nog gå. Men är det så vi hittar en fräsch sån här huv, det är aluminiumhuv på det, så är det så att vi hittar en sån huv så kanske vi stoppar dit den istället. Ska vi kolla lite mer här. Dessa listorna. Så här ser det ju inte ut i Sverige om man säger så. Den är ju helt söndertorkat. Det bara pulveriseras så fort man tar det. Det är ju gummi det här. Och dessa listorna, de går ju hela vägen ända ifrån framskärmen, hela vägen bak till bakluckan. Och den sitter ju bara på de bilarna som inte har rails. Så en lite ovanlig list, och den går inte att få tag i på Volvo längre. Det har utgått sedan länge. Inte bra. Har ni några sådana här listor eller ni vet var man kan hitta dem, så tips mottages. Så det blir nog en hel del sådana här grejer på den här bilen som vi inte vet hur vi ska göra. Inuti så kan man ju se skinnet här. Det är ju helt kass. Djupa märken, revor, uttorkat. Här var ju någon. Det krävs mer än botox till den här för att den ska bli schysst. Dessa går inte heller att köpa. Så de har utgått. De här skinnpåsarna som man kallar det då, överdragen för sits och ryggstöd, har utgått. De var inte gratis. Det var de inte när de fanns. Men vad gör man? Vi behöver sådana. Atacama. Skinnklädsel till Atacama. Vet ni var man kan hitta det, så säg gärna till. Vi har hört talas om att det ska finnas ett företag som har sytt upp sådana här. Jag vet inte vilket, men kommer ni på vad det skulle kunna vara, eller om ni har hört talas om vad det finns, eller om schyssta fräscha stolar, då tar vi det. Likadant mattan här, det här är ju katastrof. Den är ju inte så grann, den här mattan. Den har ju sett sina bästa dag. Och mattan som ligger under golvmattan, den är ju helt kastar ju stort hål här. Också utgått. Men jag tror det finns ett företag som gör själva golvmattorna, alltså de 4 golvmattorna. V-parts. Jag tror de har jättefina sådana. Men det kommer ju till skära sig mot den andra golvmattan som är helt blekt och smutsig och stort hål i.
Så vi skulle ju behöva ha tag i någon sån här golvmatta. Vet ni någon så säg till. Här har vi en annan grej. Blinkerspaken. Det här ser ju inte ut som någon blinkerspak från en BMW-ägare direkt. Ni vet, de använder ju inte den. Men här är det ju flitigt använd. Den är ju använd så till den grad att den är helt slak. Och vad jag vet så är det ju den här ringen sitter ju inte på alla de här blinkerspakarna heller. Så känner ni till vad vi kunde få tag i en sån här blinkerspak eller blinkers omkopplare med den ringen, så är vi tacksamma för lite tips. Samma sak när det gäller, de blå instrumenten. Det sitter ju R-instrument i den här. Och de är blåa och de är tuffa. Men vi kan ju inte köra omkring med en sån milesräknare. Utan vi måste ju ha tag i europeisk standard med kilometer. Vet ni var man får tag i det? Så tips. Växelspaken. Den här, det ser inte snyggt ut det heller. Vi skulle behöva en ny sån. Detta är ju en sån här spaceball. Kostade jättemycket att få det tillbehöret på den vanliga V70, men här i R:en så är det standard. Och det är ju jättespacigt. Men själva lädret här, inte snyggt och inte så fräscht. Det måste vi ha tag i en ny sån här knopp också. Ska vi kolla baksätet också och se hur det ser ut där? Ja, här ser det ju betydligt mycket bättre ut. Det är inte så uttorkat som fram. Men det är ju inte okej alltså. Vi vill ju ha den här. Vi vill ju ha den riktigt fräsch alltså. Här till exempel, där har färgen den har försvunnit så att det är helt ljusa fläckar och sådär. Vad jag vet så ska det finnas ett företag som de har blandat ihop den här Atacama-orangea färgen för just detta skinnet. Vet ni vilket företag det är så tipsa oss gärna. Så, för det skulle vi vilja ha tag i. Är det någon förresten som vet hur man får bort sådana här saker som här är sådana här tryckmärke i skinnet? Inte snyggt. Det har väl legat nerfällt mot någonting. Och det är lite sådana här tryckmärken på lite olika ställen. Det hade varit, går det att få bort så hade det ju varit betydligt trevligare. Och jag missade en grej där också. Backspegeln. Den här går nog inte igen en besiktning. Den är inte, där är ju ingen reflex i den här, eller den speglar ju sig inte. Så vi behöver ju en backspegel också. Känner ni till var vi får tag i en backspegel? Nu för tiden så är det ju nu är det ju stopp på bilskrotarna så att man kan inte plocka själv. Eller vet ni någon där man kan plocka själv så säg till, eller vad det kan finnas någon backspegel. Så det hade vi gärna velat ta tag i. Ska vi ta och kolla där bak också. Det är nog också lite grejer som vi tar och tittar på där med. Så kollar vi här bak. Japp, de är slut. Naturligtvis så här vill man ju inte ha det. Vi får byta gasdämparna i bakluckan också. Ja, och matta. Den här var inte snygg. Den har ju kommit i kläm. Och det är massor av fläckar på den och sådär. Men som sagt var, jag tror att vi har ett företag där ju. Som har nytillverkat dem, V-parts. Och jag tror att vi får helt enkelt lägga en liten beställning där. Vad har vi mer? Ja, den här skyddsnätet här bak, kassetten till det. Den här verkar ju till vara helt kass.
Så där skulle vi ju behöva lite nya grejer. Sånt var man ju inne och plockade på bilskrotan förr i tiden, men det går ju inte nu längre. Är det någon som har det skyddet där, den plastdelen? Och vi behöver även den här skyddsdraget eller insynsskyddet, rullgardinen. Saknas också. Är det någon som har en sån och kan avvara eller vet vad vi kan köpa, så tipsa oss gärna. Vi har ju haft kontakt här med Liljas, före detta Davidsson i Växjö, och de har varit väldigt hjälpsamma att ta fram alla artikelnummer och sådär. Men det mesta är ju slut på lager eller har utgått. Så skulle ni veta var vi kan hitta de här speciella R-grejerna, så säg gärna till. Vi behöver all hjälp vi kan få. Ja, det är väl lika bra att vi tar och kollar lite felkoder och sådär också. Det kan ju finnas en hel del dolda fel som vi inte har sett på utsidan. Så vi tar och läser felkoderna med vår PPC-diagnos, den gula. Då ska vi se, här har vi tändningen på. Volvo är det ju, läs felkoder, då gör vi det. Tryck enter, då gör vi det. Så nu läser den här, och det kan ju ta en 5-10 minuter. Och det kanske inte ni vill vänta på, så då tar vi och klipper här. Så där, ja, då har vi läst av. Här har vi 2 fältkoder i SEM. SEM, det är ju centralelektronikenheten, och ja, där vill vi ju inte ha några fel. 8 fältkoder i motorn, inte heller så jättebra. ECM heter den på Volvo-språk, så det behöver vi ta och kolla igenom. Här har vi i dimmen också, så den är ju inte heller så bra om där är felkoder. Och så har vi i styrvinkelgivaren, där vill vi, ratten är ju jätteviktig, så den vill man inte heller ha felkoder i. Och klimatkontrollen, ja, CSM, där finns lite att bita i där också. I dimmen och lite i AUM, alltså det är ju stereon. Och den vill vi ju att den ska fungera. Så ja, här var ju lite och bita i. Men vi tar väl och kollar vad det finns för texter till, så vi synkar PPC:n och kollar vad det finns för fältkoder, vad de heter. Så det gör vi. Ja, då ska vi se. Nu har vi printat ut den här PPC-synken. Så man får en sån här rapport när man har kört en diagnos på bilen. Så vi kollar lite grann här. Ska vi se om det finns någonting allvarligt som vi behöver tänka på. BCM, det är ju bromsarna. Här finns ju en del grejer som inte är bra alls, om vi säger så. Lite kommunikationsproblem, men har vi en pedaltryckssensor som inte är helt okej. En girvinkelhastighetsgivare. Så här är nog lite kalibrering man får göra. Här är en matarpump som inte fungerar till dem. Vi har även suspensionmodul. Det är alltså 4C-chassit som inte är helt okej. Ser ut som att det är lite kommunikationsproblem där också. Rattvinkelgivare. Ratten är ju jätteviktig på en bil, så att den vill vi inte heller ha något fel på. Så det får vi nog ta och kolla upp. Klimatkontrollen. Ja, något enkelt där, det får vi ta och titta på. DDM, Driver Doll-modul. Den är väldigt viktig. Många som inte tänker på det, men är det så att DDM inte fungerar, då kan det bli så här att motorstyrenheten
kan inte ställa riktig diagnos på motorn. Så modulen som sitter i förardörren måste fungera. Bland annat så sitter det en tempgivare i backspegeln. Får den inte kontakt med den så kan den inte ställa rätt diagnos på motorstyrenheten heller. Sen har vi lite sånt där annat, det är tydligen fel även i passagerardörren. Inte så viktigt men måste vi se över. Här har vi lite i SEM, 2 stycken. Bränslepumpsrelä avbrott. Det är ju inte heller så bra, det måste vi kolla på. Mjukvarufel. I DIM får vi ta och kolla upp. CD-växlaren, ja, den får vi ta och lösa, men där byter vi troligen ut till någon blåtandsmodul eller någon USB-grej eller någonting sånt där istället. Fel i bränslepumpstyrenheten, systemrelät. Så kan vi inte heller ha det, speciellt inte om vi ska ta och öka effekten i den. Så kommunikation med immobilizern, ja, kan vara antennen där vid ratten. Gaspedalsgivare. Gaspedalen måste ju funka, annars är det ju inte kul alls. Systemrelä, kylflykten. Vi vill inte ha kylproblem. Gaspedalsgivaren, det är ju 2 stycken fel både på den digitala och den analoga. Kan vara att det inte sitter ett original gasspjäll i den här. Vi tar och kollar på alla de där sakerna, men som ni ser här så en hel del dolda fel också. Så vid förra videon så kollade vi lite grann på undersidan också på den. Ska vi ta och göra det igen och se vad det är för någonting som vi behöver där, för vi behöver inskaffa lite prylar. Och det är ju där vi behöver hjälp, det känner jag ju. Vi tar och hissar upp den och kollar och ser hur det ser ut. Då ska vi se R-fronten, den beryktade. Alltså jag tror vi hade behövt en ny front, för den, ja, det har hänt en del här saknas en bit på undersidan. Detta hade vi behövt fräscha till. Och den är ju ganska så blästrad, så vi behöver nog lack på det med. Här framme så sitter ju en av de grejerna som är lite speciella med just R-modellen. R-modellen har ju en så kallat dubbel intercooler. Så där sitter en extra liten intercooler precis framför den andra intercoolern. Lite speciell konstruktion och sådär. Som man ser här så här blir aluminium, de här flänsarna, de blir så här med tiden, de blir oxiderade. Och det blir ju liksom helt stopp. Så att luften kommer inte igenom. Och tittar man här nere på kondensorn, alltså den som är till luftkonditioneringen, så ser man att de här fjällen här inne, de är också vikta och dåliga och oxiderade. Och det gör att motorn får inte den kylningen som den behöver. Och är det dessutom så att vi ska ta och trimma den, optimera den, så vi kan inte ha det så här. Utan detta måste vi göra någonting åt. Vi måste byta minst AC-kondensorn och vi måste byta intercoolern och troligtvis den vanliga kylaren också. För ska man få flöde rakt igenom det här så måste det vara, då måste de här flänsarna se riktiga ut. Så ja, det addar ju upp lite grann. Dimljus ser inte bra ut. Behöver vi också 2 stycken. Emblem går ju inte att ha det så här. Där har vi R-märket. Men ja, som ni ser så går det åt lite grejer. De grejerna här framme
de tror jag, det tar vi stoppa dit lite ordentliga grejer. Men motorkylaren kan vi nog välja en original och den tror jag går att få tag i. Likadant med AC-kondensorn är nog inga problem att få tag i. Så det löser sig säkert. Men vi tar och kollar lite mer på undersidan, ska vi se hur det ser ut där. Här ser man att de har varit och grejat lite grann med bilen. Har de bytt gnällstag och sådär. Men ja, jag tror inte det är någon bra. Det är nog Kina-gummi i de här. Så det får vi nog byta också. Alltså det är ingen mening med att sätta dit sådana halvkass grejer. Ska man göra hjulinställningar och sånt där också så vill man ju liksom att det håller. För hjulinställning kostar ju en slant. Och här har de nog varit och fäst någon dragögla. Det har ju bärarmen, länkarmen har ju spruckit här. Nej, så vill vi inte ha det. Har vi de här silent-bussningarna till subframen. Det sitter ju 4 stycken sådana. Jag tror att vi behåller dem på denna för det gör ju lite på väghållningen. Den blir lite stummare, den blir lite stabilare om man stoppar dit solida. Som man hade på Challenge-bilarna, S60 Challenge-bilarna. Men det blir ju på bekostnad av ljudnivån och sådär. Så jag tror att vi behåller silent-bussningarna. Kanske byta dem så att det är fräscht. Och här ser vi värmeväxlaren till motoroljan. Det är här som motorolja och kylvätska går nära varandra inne i den här värmeväxlaren. Jag tror att vi tar bort den och sen så sätter vi dit en riktig oljekylare istället. Det är lite oroligt med de här värmeväxlarna. Det kyler inget vidare och det är alltid en risk med dem. Oljeläckage. Men det plockar vi ner och fixar till. I övrigt så verkar det inte till att se så farligt ut. Här har de också varit och dratt. Antagligen så är det i frakten på... Han fraktades på båt från USA. Inte så trevligt. De hänger i sina krokar så bara drar de. Så de har dratt i plåten här. Det är inte så kul. Så vill vi inte ha det. Katalysatorn. Alltså den är för liten för de behoven som vi har. Så att den får vi nog ta och byta ut. Så det blir bättre. Såg också här är ju faktiskt golvet upptryckt. Då om ni ser det på bild där, men det är ju säkert upptryckt en 4-5 centimeter rakt upp i golvet på bakom förarstolen. Det får vi ta och fixa till. Det blir nog ett jobb det också för Magnus Persson. Avgassystemet naturligtvis, det ryker ju. Det får ju bli något riktigt där så det kan andas. Halldäxen, vi har pratat om det innan, jag tror vi plockar ner den och kollar på lamellerna och ser så att det finns tillräckligt med material så att vi kan gasa på. Byter ut kollar till filtret och rengör och byter olja och sådär. Och sen var det ju de här 4C-chassit dämparna. Det har ju läckt olja här bak. Jag har inte kört den på väg, men risken är ju rätt så stor att den är lite svampig också här bak. Och det är ju lite synd att ta bort och sätta dit någonting. Alltså, annars kunde vi ju stoppa dit Öhlins eller något sånt där. Men då kan man ju inte justera. Och det är ju halva grejen med en R-bil. Så det får vi ta och kolla till också. I övrigt så är det nog inte sådär jättemycket grejer.
lite bussningar och sådär. Så ser det ut. Vi saknar alltså en hel del prylar till den här bilen. Har ni någonting av det eller vet vad det finns så skriv gärna någonting om det. Och är det så ni gillar det här reportaget eller det här klippet så skriv gärna det också för det behöver vi höra. Och är det så att ni har tips eller så skriv gärna det med. Och så missa ju inte att likea och anteckna er så att ni får prenumererat på den här kanalen och ser oss på våra sociala medier. Så fortsätter vi. Ha det gött!